jag har liksom känt mig, jag ska säga, jag har känt mig väldigt hjälpt av språket. Det där att man börjar med att anteckna någonting och så kanske man lutar sig tillbaka och så börjar språket arbeta för en på ett sätt som man kan uppleva när man skriver. Och det är, det har för mig varit tröst och mening, även om det inte har varit en glädjefest varje dag att skriva den här boken, så har det ändå fungerat så, skulle jag säga. Och det har också gjort någonting med, efter lång tid, men det gjorde någonting med mina möjligheter att vara närvarande på den här platsen också och hantera det. Så att då säger jag emot då, säger att det kan också vara så att det hjälper att skriva. Ja, och det, jag tänker också, det är väl ändå uppenbart att ni båda har gjort, alltså, utifrån, jag ska säga, tillstånd och en tillvaro som, jag menar, skulle kunna vara fullständigt meningslös och bara usel, liksom, ändå har gjort någonting otroligt vackert. Håller du med om det, Andreas? Ja, jag har ju som sagt inga klara minnen av att ha skrivit den här boken. Däremot så när jag redigerade den så kunde jag känna det som du talar om, Jenny. Det kunde jag göra, för att då tillförde jag mening på något sätt i att det fanns i de här fragmenten, så gick det att ordna fram någonting som ändå liknade en berättelse. Vad bestod själva liksom redigeringsarbetet av? Vad gjorde du liksom? Ja, jag skar ju bort en faslig massa som var av för privat karaktär. I motsats till personlig då. Att det privata stänger ute läsaren medan det personliga tar in honom. Så att det var mest sånt som jag skrev bort. Och sen så redigerade jag om ordningen på en del saker och sådär. Och förtydliga det på några ställen. Och... Jag tänkte på apropå konstens eventuella sublimering, att det är väl också någonting i själva liksom det melankoliska eller det depressiva tillståndet som liksom utesluter den tanken. Alltså jag tror att det ligger i sakens natur att ingen melankoliker skulle säga att själva skrivandet var tillfredsställande eller att det skulle liksom vara intressant eller kul, alltså, eftersom jag tycker ingenting är, säger man det, då är man helt enkelt inte melankoliker. Nej, precis. På samma sätt som om någon säger jag är paranoiker, så är man inte paranoiker, för att det är det man det är man perifrån inte. Grattis, du är inte paranoiker. Inte ännu. Men det var, jo, jag tänkte också på din bok, Andreas, nästan, ja, en slags konstens alkemi. Där något som jag skulle vilja utnämna till jag vet inte, för mig liksom bokens smärtpunkt, nämligen följande rad. Ingen kommer någonsin att veta hur svårt det var att inte göra det. Mm. Då med given adress självmordet, ja, förmodar jag. Ja, eller hur? Ja, visst är det så. Och är inte det, alltså det är ju, jo, det vet vi visst det. Precis nu vet vi det faktiskt, för du skrev det. Och det är det, tänker jag, där faktiskt det är en slags alkemi. Där denna upplevelse av någonting fullkomligt ruttet faktiskt är guld. Så. Ja. Fantastisk mening. Fantastisk mening. Ja, tack. Tror jag. Jag minns inte att jag skrev den. Men... Inte konstigt att du pratar om liksom, alltså, så här tillståndet som... Jag hoppas att jag har skrivit boken så att det inte var grannen i rummet som lånade mig. Jag tror att det var Hassan där, han är rätt. Ja, just det. Alltså, eller sjöman. Ja, just det. Det var en komplott. Så. Ja. Jenny, du skriver, apropå också sublimering, jag tror åtminstone man kan säga att det här är en slags fråga om sublimering. När du skriver så här, vad är det för mening med att glömma om man ska dö sedan? Det,
Låt säga att det normala hade väl varit, det är återigen någon slags liksom dement poetik i detta. Det normala hade varit att säga, vad är det, poäng, vad är det för poäng med att minnas om man ska glömma sedan? Vad är det för poäng med att inte ha någonting om man inte ska ha någonting? Alltså det är så här, det är en slags liksom dubbel negation som, jag vet inte, som jag vet inte, kan man någonting om matematik så vet man en dubbel negation är plus liksom. Mm. Tror jag. Mm. Ja. Är det någon? Ja, nej men det ja men på något sätt så handlar väl den meningen som mycket annat i boken om just det där relationen mellan en sorts kompakt meningslöshet och motsatsen. Det finns ju mycket mening också, men det är någonting med den här platsen där människor ska leva sina liv och sen ska de dö där. Under tiden ska de glömma allt. Och så finns det en massa andra människor där som ska ta hand om dem och försöka stå ut med det och vara där. Det finns ju någonting. Det finns så mycket intressant meningslöshet där på något sätt. Det gör det verkligen. Ja. Ja. Ja men det är ju de, men en sorts förrum till Hades där så mycket aktivitet och så mycket kamp ändå pågår. Kamp för att ta sig hem naturligtvis, som alla är väldigt upptagna av, som också finns mycket i den här boken. Men också kamp för att bara få varje dag ett äga rum. Alltså måltider, allt det här som ska iscensättas. Olika otroligt misslyckade aktiviteter som oftast bara kollapsar. Så det är ju, det finns någonting vackert i det, tycker jag. Det är som en, det är som livet, fast uppförstorat liksom. Ja. Jag tänker att de här personerna talar om är så otroligt liksom arkaiska saker. Det är liksom, det är mamma och det är liksom djur, otroligt mycket djur. Och blommor och natur naturligtvis också. Jag tänkte också på Laurie Andersons Heart of a Dog, där hon också sjunger om där alla djuren liksom, medan sin mor ligger och dör och så är det bara en massa djur hela tiden. Var kommer de här djuren ifrån? Liksom? Ja, djuren kommer från, ja men det är ju någonting med djur har ju heller inget språk, det är ju någonting med det, att de har ett språk men inte ett språk med ord, och de, jag menar, de dementa längtar efter, tror jag, de flesta dementa längtar väldigt, väldigt mycket efter kärlek, efter ömhet. Det är någonting som, det är en förändring som inträffar hos många. Att de blir liksom mer ömhetstörstande än någonsin. Och djur kan ju faktiskt leverera det. Alltså sällskapsdjur är väldigt bra på det. Och då finns det en längtan. Men sen finns ju också djur i den här boken för att de dementa personer som finns är också människor som älskar djur. Men det är ju någonting med det där djur, hem, mamma blir väldigt, väldigt viktigt. Och min upplevelse var ju att alla var besatta av sina mammor och av att leta efter sina mammor. Det ägnar de sig åt. Är det ingen som pratar om pappor? Väldigt lite faktiskt. Ja, väldigt lite. Det är, och jag tänker att det är någonting med det, att det är också drömmen om att bli tröstad. Och det är väl bokens, liksom, en av bokens stora, det här, är du din eller min mamma nu, står det någonstans. Och det är någonting med det, vem ska vara mamma, liksom? Och då är det inte nödvändigtvis en biologisk mamma. Vem ska vara den som tröstar och hjälper och vårdar? Vem ska få lov att vara det, vem ska tvingas vara det? Och vem ska få det där? Mm. Jag tänker också att i min läsning så, att du själv liksom placerar dig som modern för hela avdelningen egentligen.
vad ska jag säga, inte för att du tar hand om dem, men att med själva blicken. Det är ändå en omhändertagande blick som försöker ta tillvara på liksom det som går att ta tillvara på. Jag kände ju också verkligen att jag blev placerad där och att jag ibland blev väldigt arg över det. För att ju mer jag vistades där, ju mer började alla uppfatta mig som någon sorts mamma, troligen då min mammas mamma. Och de försökte muntra upp mig till exempel. Så här, men hon kommer lära sig äta själv. Hon kommer säkert kunna gå till sommaren. Allt kommer bli bra. För att de ville så gärna att det skulle vara en mamma som var där. Det var det de helst av allt ville. Och då kunde jag vara den personen. Mm. Så att, och jag kunde verkligen... Det kunde göra mig helt rasande. För jag ville faktiskt inte alls vara deras mamma och inte min mammas heller. Men i boken så gör jag ju någonting med det. Ingen lyssnar. Ja, men man, det är någonting med djuren där. Så där att ha levande, varma kroppar runt omkring sig. Där tänker att det är någon slags korrespondens. Vet ni hur Freud, när Freud bestämdes för att dö förresten, det har ju med djur att göra också. Sigmund Freud låg i London och dog av i sin cancer i käken som luktade väldigt mycket. Och så hade han ju flera hundar, bland annat hunden Joffi. Och så hade han hade gjort upp med sin husläkare att han skulle få en morfinspruta när han skulle dö. Och den här hunden hade alltid kommit fram liksom och vittat på svansen och hoppat upp så här. Men så en dag så när de öppnade dörren så sprang hunden in och så ryggade den tillbaka. Alltså förmodligen då för att hans cancer luktade så mycket. Och då backade hunden ut och då sa Freud att nu är det dags för morfinsprutan. Gud vad sorgligt. Ja. Vara. Någon gång. En fråga som ju också är ofrånkomlig, det är ju då... alltså möjligheten eller risken att liksom exploatera den andra eller sig själv, kan man säga. Att det är väl förmodligen liksom ändå känns konstigt ibland att ja, men sitta och ta anteckningar där folk säger fantastiska grejer som de inte vet om. Det är bara du som vet om det och att det är liksom en slags exploatering naturligtvis. Vi får väl säga en välvillig exploatering, men ändå. Så. Och saken sätts väl ännu mer, tycker jag, på sin spets om man faktiskt vad ska du säga, liksom utnyttjar sidor av sig själv liksom, på något sätt. Hur har ni tänkt där? Vad har ni liksom valt bort eller har ni varit rädda för detta? Ja, hur jag tänkte det, när jag redigerade den så var det ju det som jag var inne på tidigare, att jag tog bort det som var privat och därmed ointressant. Och sen så tänkte jag att den historien som finns kvar, att den är så allmänmänsklig så att den får sitt berättigande där igen. Och sen så att hänga ut sig själv och sådär, det hade jag inga större problem med faktiskt. Däremot så tänkte jag mycket på det här med hur skilsmässan skildras och sådär, och därför jag betonade det förordet också. Och jag lät ju min före detta fru läsa materialet innan jag skickade till förlag. Och hon tyckte också att det var en så det ger en så övertygande bild av det där tillståndet som jag befann mig i, så att hon hade inga problem med det, hur det skildrades. Nej. Men jag kollade med henne, så att det var ju både estetiska och etiska överväganden som spelade in det. Vad heter det? Dina föräldrar är inte med? Jo, de dyker upp. De besöker mig på sjukhuset. Det gör de, okej. Vi vet inte det. Jag missade det.
Jo, det gör de, men... De kommer bara med en gång. Nej, de kommer med ner och uppföljer alltså. Den är tung liksom. Ja, Jenny? Ja, men jag tror att för mig... Jag tror liksom att det inte riktigt går att skilja det etiska från det estetiska. Jag tror jag har tänkt att jag har försökt ta ett sorts etiskt ansvar genom att göra det till så bra poesi som jag bara kunde förmå, helt enkelt. Och att det ändå blir ett sätt att ge någonting tillbaka. Sen, jag menar, världen är full av språk. Jag tycker inte att det är ett större problem om jag antecknar någonting där än någon annanstans egentligen, tror jag. Jag menar, det är klart, om jag utmålade de här människorna som någon sorts, och det kanske jag gör, ras som går omkring och det, men det hoppas jag att jag inte gör. Så jag tycker inte det har varit så problematiskt. Nej, nej, det är klart att du inte gör. Och det får man ju också säga att det symboliska fältet är allmänt, så att säga. Det finns ingen som äger våra egna utsagor. Så är det. Alltså, väldigt mycket av det som sägs är ju nästan... Det finns en uppfinningsrikedom, men väldigt mycket är ju nästan redan citat. Ja. Jag längtar efter min mamma. Jag menar, det är så allmänna saker. Så att, ja. Ja. Ska du ta och läsa? Ja. Minns du dina föräldrar? Ja. Minns du hur de höll dig in till döden? Minns du mig? Ja. Minns du när jag var ditt lilla barn? Nej. Jag var din älskling. Ditt hjärta. Minns du min mamma? Nej. Jag bara sitter här och vet ingenting. Ja, förtvivlad, världsfrånvarande. Ja, hur ska jag kunna gå ut i korridoren? Vad är det för mening? Vad är det för mening med att glömma allt om man ska dö sen? Inte vet jag, som ett fängelsestraff. Men du är inte inlåst. Du kan gå ut. Hur skulle någon kunna det? Jag vågar det. Kommer det någon nu? Min älskling, kommer du nu? Äntligen. Snöar det? Det kunde ha snöat. Minns du hunden? Mamma dödade hunden. Jag älskade henne ändå. Vilken tur. Kom hit på lördag med hunden. Kniven. Hon älskar dig, hunden. Kopplet. En sån underbar mor. Ibland kan jag inte ens titta på henne. Var är hon? Jag tror hon på bilden är min far. Eller ett annat barn. Hon är underbar. Vi är lyckliga. Hon visslar. Jag visslar. Om morgonen sover natten. Jag undrar vart hon ska. Det är jag som är du på bilden. Stranden i solen någonstans. Vi är lyckliga och sover nästan. Titta, palmer, havet. I solnedgången brinner barnen.
Vi går runt ett torg på bilden. Vi går längs stranden om morgonen. Håller varandra i handen. Hon har mig i famnen noggrant. Vi visslar noggrant. Är du kvar i det brinnande ljuset? Ser du henne, kvinnan? Gör hon dig inte rasande? Kan du hålla mig i handen? Hur länge? Alla sidor är hårda och vita. Hon är lång som en vinternatt. Du också. Håller du fast? Vem håller fast? Dig själv i handen eller mig? Kommer du med mig? Tar du med mig hem nu? Bort från henne? Har du bilen här ute? Annars vill jag inte besvära dig. Adjö då. Vi ska inte ses igen. Men kom ihåg att jag är ditt kött och blod. Eller bara hjärtat vars kamrar hamrar. Tack så mycket. Susan Sontag har skrivit en mycket berömd essä som heter Sjukdom som metafor. Där jämför hon cancer och TBC. Eller rättare sagt, hon skriver sig igenom liksom mytbildningen om cancer och TBC. Där cancer är en skambelagd, ful sjukdom som man får om man är ledsen och trött och inte tar ansvar för sitt liv. Ungefär så. Den myten om cancer. Medan TBC är konstnärens sjukdom. Den är liksom en fin, nobel sjukdom. Där först så sitter man och komponerar en pianokonsert. Eller något. Och sen så hostar man lite blod i näsduken. Susan Sontags liksom mål med den här essän är liksom att skriva, jag ska säga, att skriva rent, skriva sjukdomarna rena. Liksom cancer är ingenting annat än cancer. TBC är ingenting annat än cancer. Ja, ni fattar. Jag ska säga syftet, hon är så att säga against interpretation, mot tolkningen där, mot mytologiseringen. Samtidigt tycker jag nog att ett av liksom, problemen kan man säga med Susan Sontags sätt att skriva är att hon skriver så otroligt bra. Att man liksom blir typ liksom mer intresserad av just myterna kring cancer och TBC också. Det finns otroligt mycket spännande saker att säga. Hur skulle ni förhålla er till det? Liksom? Ni skriver om era respektive sjukdomstillstånd och bidrar ju naturligtvis till någon form av, vad ska vi säga, kulturhistorisering och inte annat. Och ger det här en bild. Liksom. Är depression någonting liksom annat än depression eller är det bara depression? Alltså, är det en metafor för någonting annat? Vi börjar med Andrea. Jag vet inte. Det är svårt att svara på. En depression... på något sätt så är det ju liksom grunden som alla människor står på, tror jag. Jag tror att alla har det latent i sig att kunna falla så djupt. I den bemärkelsen så blir det ju någon slags bild av ett allmänmänskligt tillstånd. Men sen så är det ju det här att depression